De pratar nu. De åkte länge. De äter polis. Va? De äter som en polis. Ja. Hej, tror du åker i kapp dem då? Jag åker som en polis. Ni nu, ni nu. Vi fångar dem. Ja. Ja. Vi jagar dem. Vi är poliser. Vi åker i kapp dem. Då åker vi ner i kajen. Ja. Nu får jag ta tag i han. Nej, det kan inte göra. Oj. Då får vi äta tag. Nu har han på Då fångar vi honom. Fångar han. Han var för snabb för oss. Här är gupp igen. Upp. Där kommer till gupp. Upp. Upp. Och nu åker vi lagos väggen. Är du med då? Oh. Wow va? Här kommer gupp.